Mitt namn är Elin Ekblomback och jag är professor på GIH, gymnastik- och idrottshögskolan, utifrån området fysaktivitet, livsstil och hälsa. Så det är min utgångspunkt. Och jag har ställt frågan, kan företagshälsovården minska hälsogapet? Och det är utifrån ett stort Forte-program som jag är ansvarig för. Hälsogapet kan ju illustreras på en mängd olika sätt. Jag tycker de här som har föreslagits i olika rapporter är ganska slående. Det här är alltså den röda linjen. Man kan ta den här linjen och passera Mariatorget här ute. Men om man tittar på skillnaden i ohälsa bara över en tunnelbanelinje så kan ni se ohälsotal, det vill säga alltså en sammanvägning av sjukpenning, förtidspension och rehabiliteringsersättning mellan ena sidan av den röda linjen till slutet så skiljer det en oansenlig mängd. Och det är uppseendeväckande. Och inte minst ett sånt här citat. Det skiljer någonstans mellan 18 år i förväntad livslängd, medellivslängd mellan högutbildade i Danderyd och lågutbildade i Vårbygård. Det här är ju, skulle jag säga, väldigt uppseendeväckande skillnader. Det är det här hälsogapet vi alla vet att vi har framför oss en utmaning. Ska vi dyka in på yrkeslivet så kan man också illustrera hälsogapet på det här sättet. Till vänster så ser ni de klasser man brukar säga som man kan dela in olika yrkeskategorier enligt SSYK, alltså standard för yrkesklassificering. Där vi har militära yrken är kanske lågrepresenterat, men här har vi en ifallande skala från chefsyrken, yrken med fördjupad högskolekompetens, ner mot administration, kundtjänst, service, omsorg, lantbruk, bygg, maskinellt och sen så yrken med egentligen ingen kompetens, krav på kompetens. Det faller ofta i utbildningsnivå och yrkesutbildningsgrad. Och vi kan här se inte bara ohälsotal utan här är alltså dödstal där man kan tänka att standardisera dödstal att ju längre till vänster desto mindre risk för förtida död och ju mer de här staplarna rör sig till höger så växer risken för förtida död. Alltså ganska hårt utfallsmått. Dyker man in och tittar på andra faktorer för att de här personerna som befinner sig i de här yrkesgrupperna eller bor på olika delar av röda linjen, de har ju inte en genetiskt betingad otur av att dö i förtid eller att bli sjukare eller en oförståelse för hur man ska leva, utan det är ju ofta för att man har sämre förutsättningar och sämre handlingsutrymme att faktiskt leva hälsosamt. Så att resten av den här presentationen kommer jag att ägna lite åt en fantastisk databas som vi haft möjlighet att fördjupa oss in från företagshälsovården. Där vi under 30 år har samlat in data på ungefär 1 miljon människor. Där vi vet lite mer om deras livsstil och levnadsvanor. Och inte bara i register om man blir sjuk eller om man dör. Så här kan ni tänka er samma gradering av yrkeskategorier som jag nyss pratade om. Från hög chefnivå till egentligen okvalificerade yrken. Och här har vi alltså andelen med låg kondition. Samma mage, om man säger så, bulken kommer hit. Andelen med obesitas. Andelen med högt blodtryck. Andelen som säger sig inte träna regelbundet. Andelen som röker dagligen. Andelen som har en dålig kosthållning och upplever sin hälsa som dålig. Ni ser samma bulktrend där som vi såg tidigare med den större magen. Men också någonting som är väldigt viktigt utifrån mitt perspektiv, andelen som har ett fysiskt krävande arbete. Det vill säga här också, de stillasittarna, arbetarna. Och några nedslag, och det här är också lite för att visa på att det finns ganska mycket spännande kunskap utifrån den här. Tre stycken main findings från tre artiklar som är publicerade på den här databasen. Visat en nedgång i kondition, alltså någonting som krävs för att klara av det här tyngre arbetet sedan 2001, framförallt i yrken som kallas för blue collar, det vill säga arbetaryrken och lägre kvalificerade yrkeskategorier. Vi kunde se att enbart en av tre arbetare i de här tyngre arbetena har en tillräckligt god kondition, alltså fysisk kapacitet för att klara av sitt arbete på ett hälsosamt sätt. Ungefär 100% hade en kapacitet att orka sitta vid skrivbordet. Det är inte så konstigt, eller hur? Men de som behöver det mest har den sämsta fysiska kapaciteten. Vi såg också när vi tittade på sjukskrivningsdata att risken för långtidssjukskrivning i mer fysiskt krävande yrkesgrupper var högre. Men hade man lyckats bibehålla eller ha en rätt god kondition så verkade det skyddande. Det går alltså att göra någonting åt det. Om man har en kropp som håller för sitt arbete, då kan man undvika risken att bli sjuk eller långtidssjukskriven. Så vad vill jag säga med det då? Jo, att det är inte vattentäta skott mellan hur vi lever och mår vid sidan av arbetet och på arbetet. Utan levnadsvanor, livsstil, hälsa utanför arbetet går hand i hand med hälsa, förutsättning och hållbarhet på arbetet. Och därför
är arbetsplatsen en väldigt relevant arena för preventivt och promotivt arbete. Det här forskningsprogrammet som nu löper under 6 år heter Work Together och det är egentligen ett syfte att försöka uppdatera företagshälsovården och minska hälsogapet i en extremt bred och kaxig ansats. Men någonstans måste man börja i alla fall. Men vi har tillgång till en fantastisk databas som sagt. Hälsoprofilbedömningar genomförda av företagshälsovården under 30 år, ungefär 1 miljon tester. Och en sån här klassisk hälsoprofilbedömning eller hälsotest innehåller 3 delar. Ni känner igen dem. De här finns på andra ställen också. Men det här var faktiskt en av de första som utvecklades. Man rapporterar data själv, olika variabler. Man mäter ett par viktiga variabler och man har ett hälsosamtal. Och de här kan ske en gång eller upprepade. Det beror på vad arbetsgivaren erbjuder helt enkelt. Så det övergripande syftet är att förbättra inkludering och effektivitet av det här. För det här levereras dagligen om potential att nå 3 miljoner människor som arbetar en dag eller 3,5. Och att via det här försöka minska ojämlikheter i hälsa för att försöka fokusera på högriskgrupper. Inte för att ni måste läsa allt det här, men att för att förtydliga bara för att vi ska göra det här programmet. För jag hoppas och tror att vi kommer kunna nå ut med resultat och jag kommer visa en första sneak peek på nästa bild av det vi har nått fram till i första delen här. Så VP1, alltså första arbetsprogrammet här, där ska vi helt enkelt utvärdera. Vem har fått det här? Vem har inte fått det? Har det haft någon effekt överhuvudtaget? Annars så kastar vi pengarna i sjön. Del 2 ska vi gå ut och prata med såväl arbetstagare, arbetsgivare och företagshälsovården. Vad är det som funkar? Varför funkar det inte? Varför når vi inte vissa? Vad ser ni för barriärer och facilitatorer med det ni nu levererar? Sen ska vi försöka ge oss in och försöka förändra det här på ett bra sätt tillsammans med de här. Och sen ska vi försöka på oss en ny variant av det här. Kan vi implementera en ny variant och se om den får en bättre effektivitet, framförallt hos de som är hög risk? Och det här gör vi i samverkan med både de som är där ute och de som är högintressenter. Så den sista bilden, det är preliminära resultat från den första delen av det här. Vem har nåtts, vem har inte nåtts? Och de är inte något publicerat ännu, så att gärna bara här inne. Och vad vi har lyckats göra då, det är att vi har tagit personer som har genomfört en HPB, alltså en hälsoprofilbedömning. Och sen har vi via våra fantastiska svenska register lyckats få individinformation på alla arbetande individer under de här 30 åren vi har undersökt. Så vi kan alltså titta, okej, de här arbetade. Det här var de som representerade den svenska arbetande befolkningen. Vi fick tag på den här lilla bulken. Det var de här som gjorde den här hälsoprofilbedömningen. Alltså kan vi malla in vilka som har fått och inte fått. Och min helt data, extremt skickliga postdoc har på något sätt knådat ihop det här till något förståbart. Men om vi tittar här så har vi alltså perioden 95 till 00, 00 till 05, alltså 5-årsperioder under de senaste 25 åren. Och är det ett positivt tal, en röd siffra, då betyder det att den här gruppen är överrepresenterad av att ha fått gjort de här hälsobedömningarna, hälsotesterna via sin arbetsgivare. Så vi kan se att det var ganska jämnt mellan män och kvinnor i början här, men det har skilt på slutet. Män är mer representerade i den här gruppen som får de här typen av hälsotester via sin arbetsgivare. Tittar vi på åldersgrupper så ser vi en liten skevhet här. Det var lägre representation av yngre, högre representation av medelålders. Har förändrats lite så att det är ganska jämnt. Yngre representeras lika väl hos de som får det som de som arbetar. Däremot en viss överrepresentation av medelålders. Här är intressant. Ownership-sektor, privat eller offentlig sektor. Stor överrepresentation av liksom offentlig sektor i början på 80-90-talet. Mycket kommuner och landsting som erbjöd sina arbetstagare. Till att det är en betydande mängd privata företag som idag ägnar sig åt det här. En underrepresentation. Och den sista, olika yrken, det har jag ju varit inne på. Vi kan se att associate professional, vad är det då? Ja, då pratar vi om högskoleutbildade personer som jobbar om olika yrken, är generellt sett överrepresenterade att erbjudas det här. Medan yrken såsom personal care, administrativa arbeten och liknande är underrepresenterade. Här nere är det ganska spännande för de som jobbar inom byggsektorn. Överrepresentation i slutet här. Mycket för att man har riktat sina insatser mot den sektorn för att veta att ohälsan finns där. Så
Det här var det jag tänkte säga och ge en blick av allt det här. Och mina kontaktuppgifter finns där och det finns mer att läsa om det här programmet om man är intresserad av vad vi kommer fram till senare. Tack så mycket!